Alltså, är det tysta leken eller lunchmöte? Alltså, det är liksom ganska ofta nu som Erik drar de här skämten. Alltså, jag fattar att vissa tycker det är kul och så här, men för, alltså för mig det är ganska så här låg nivå av komedi. Vart är ens Lisa? Alltså, jag har ingen aning. Alltså fan, jag fattar inte. Lisa, hon dyker fan aldrig upp och jag fattar inte. Vad fan gör hon för någonting? Varför är hon aldrig här? Vad håller hon på med? Två pi till. Hopp. Då får jag väl starta igång mötet då när Lisa inte är här. Som ni vet är det snart fjol. Och jag undrar därför om det är någon som vill vara matansvarig. Alltså det finns inte en jävla chans att jag tar maten en gång till. Alltså de beställningarna, de jävla makaronkastrullerna vi håller på med. Nej, det händer inte alltså att jag gör det en gång till. Inte det, nej. Har vi någon som vill vara dekor kanske? Ja, jag gärna har det. Bra, tack Alexander. Okej, jag har en så bra idé på dekor. Vad tycker ni om den här? Det är en 2 meter stor snögubbe. Ja, det hade väl typ varit en bra idé, eller? Nej, vet ni vad? Jag har faktiskt räknat på det här. Det finns inget utrymme i budgeten för sådana snögubbar. Som det ser ut nu så kommer det mesta gå till sill och dompa. Och det är inte lite sill vi ska köpa in i år. Så jag tror tyvärr inte att pengarna kommer räcka. Men vadå, det är ju fjäll. Hur har vi tänkt kring snön? Det kan vi inte missa. Alltså jag fattar inte varför Emma alltid är så orolig. Har hon liksom inte lärt sig nu i det här laget att jag alltid fixar? Har vi utrymme för rökfrossan också eller? Det är ju verkligen inte alla som uppskattar räkfester. Ingen räkfrossa. Då var det väl klart med mötet. Jag tror vi har bestämt allting. Några frågor? Har vi inte glömt det viktigaste? Nämligen vem som ska vakta toan. Och jag kräver att det är jag, annars kommer inte jag vara med. Jag måste vara den som vaktar toaletterna under den här sittningen. Alltså jag fattar verkligen inte varför varenda jävla möte säger jag bara jag ska ha toan. Jag ska bara, ingen av dem någonsin, någon, alltså i historien, velat vara toavakt. Ja men då avslutar vi väl mötet då. Tack för idag. Tack för idag hörni. Ho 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 ho